Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råums maskin, vi tar hand om era fastigheter. Stena Recycling. Assemblin. Eldialog. Elektra Lindblad, Byggakustik, Jetpack och Skogals Folkets Hus. Ja, då ska ni känna er hjärtligt välkomna till Glimt och våra sporteftermiddag som vi startar med ett kombinerat hockeymagasin här. Och vi startar ju med sportchefen i Färjestad, Peter Jakobsson. Välkommen. Stort tack. Trevligt att vara här. Veckan före jul här. Hur ser det ut här för dig nu? För dagen, hur ser arbetsveckorna ut? Ganska full fart faktiskt. Vi har ju förstärkt igår. Gjorde vi med ett nyförvärv från Norge, så att vi var där i slutet på förra veckan och tittade på lite landskampen när Norge spelade i Lörenskog. Så fick klart alla handlingar igår, så att han var på plats idag, Alexander Reichenberg. Så att det har varit ganska full fart och intensivt och ganska mycket hockeymatcher att titta på när inte vi spelar själva. Så att en intensiv period nu också. Mm. Jag träffade ju i augusti när vi sammanfattade slutspel och sommar här. Jag vill gärna gå tillbaka här lite på slutspelet där, Skellefteå, där när ni åker, ni blir lite platta där. Vad lärde ni där? Ja, men ganska mycket tycker jag. Vi var ju inte riktigt kanske redo för den hockeyn som Skellefteå spelade just där och då. Vi tog med oss lite för mycket av att vi trodde och vi tänkte och sådana bitar. Och det är väl de sakerna vi försökt skruva på i år, och framförallt mittzons spelet var mycket, mycket tajtare även i serien. För det blir, ska du vara framgångsrik så kan du inte släppa igenom på det sättet som vi gjorde där i slutspelet. Så att det tycker jag vi har vridit till ganska rejält, och det syns kanske inte minst nu de sista matcherna när vi inte har gjort så mycket mål framåt, men vi har släppt in väldigt lite mål. Och inga mål alls de här två sista. Så det känns väldigt skönt att vi har lärt oss den läxan. Mm. Veckorna före seriestarten här i höstas, så jag får säga, det var väl Färjestad, BK och Rögle. BK egentligen, så var de två lagarna som var mest upphåsade före start där då. Kände du någonting för du kände att du tänkte på final där i augusti, du var också positiv? Ja, absolut, och det är fortfarande, och vi ska vara med och spela hockey väldigt länge. Sen som du säger, vi fick väldigt mycket beröm under sommaren, mycket folk klappade oss på axlarna, att vi har fått den och den och den, det ser väldigt bra ut. Men det hjälper inte om det ser bra ut på pappret, det gäller att få ihop det till en grupp som går ut och gör jobbet varje dag och täcker skott för varann. Och det säger också att vi varit lite bekväma där efter första matchen mot HV71. Ja, lite grann där, för det här har ni analyserat lite grann med, vi tittar i backspegeln här, hur kunde det bli så? Svårt att svara på, men mycket folk i premiären, klang och jubel, fortsätter och får lite beröm och ja, kanske tror och känner att det ska gå lite lättare. Det är de där få procent man ger. Ja, det räcker ju gott och väl, va? Och sen en liten oflyttstuts där mot Skellefteå, torsk i sadden, så var spiralen lite igång åt fel håll. Så att, men då tog vi ett litet surr och pratade ihop, och så kände direkt där mot Linköping hemma en match att ja, vi ska göra det här tillsammans, och sen tycker jag att vi har gjort det efter det på ett otroligt häftigt och bra sätt, med tanke på, ja, dels har vi haft en del människor borta med sina skador och sådär, så att det är många som har bidrat på ett häftigt sätt där ute. Mm. När det här kom, den här svåra perioden här, när ni inte vann hockeymatcher, och då sattes ju du på prov. Det här är ju en av de tuffaste positionerna man kan ha i ett hockeylag, för det är uppifrån och ner, och det är nerifrån och upp och från sidan och överallt här. Hur var den här perioden för dig? Ja, men den var lite tuffare, det ska jag erkänna, eftersom förra året, första halvan gick det ju som på räls. Vi spelade otroligt bra hockey, det var mycket folk i hallen och ja, vi låg topp i serien. Så det är klart att det var en helt annorlunda situation för både mig och kanske tränarstaben med Penneborn i spetsen också. Så att, men vi kände
ett otroligt stöd inifrån föreningen och ett stöd i varann. För tränare kom... Ja, just det, menar jag, att det är från varandra att man kan lita på varandra. Yes, då? Och den har vi jobbat hårt med och är ett otroligt häftigt och tajt grupp. Så att där känner vi att det är otroligt stöd av varann. Så att det var ingen bekymmer alls där, utan det var, vi skulle vända på det här och vi skulle vända på det tillsammans. Så det kändes som vi har påbörjat en resa i alla fall. Mm. Och sen var det ju egentligen de unga spelarna, Sättelund, Rydahl, Sten där, som var nästan var i fronten här och det etablerade var inte riktigt framme då. Nej, och det blir ju så. Nu tappade vi några etablerade, eller någon etablerad där i Alexander som skadade tidigt och sådana saker. Då betyder det ju kanske att en sån som Gustav Rydahl, Oskar Sten, Fabian Sättelund får lite mer istid och utrymme. Och det har de ju tagit tillvara på med bravur. Och det är väl det som är väldigt viktigt också, att de här unga killarna kan blomma ut och ta det ansvaret när de andra kanske inte riktigt är på tårna eller är skadade eller sjuka. Då. Så att, och det tycker jag att de har gjort på ett föredömligt sätt. Mm. Och där börjar vi att se också att du hade hittat något speciellt på målvaktssidan där. Werner är ju en jättebra backup och fått gått in här med Marcus Svensson där. Även om kanske Färjestads försvarsspel inte var så bra som det borde vara. Och han var ju överkörd flera gånger där, så han hade något extra. Marcus har något otroligt extra, det har han verkligen. Med den bakgrunden, han har vunnit ett par SM-guld och varit utsett till SHLs bästa målvakt. Och har byggt på sig ännu mer rutin här i Ryssland de sista 2 åren. Och jag måste nog säga att det är den mest noggranna hockeyspelare jag har jobbat med. Han är minutiös i sina förberedelser, så att all eloge till Marcus Svensson. Och jag tycker också att Adam Werner har gjort det väldigt bra när han har varit inne och spelat. Så att de har väldigt skoj ihop och kompletterar man riktigt, riktigt bra. Var han svår att få hit Marcus Svensson? Var det en tuff förhandling eller? Nej, alltså vi bjöd hit Marcus. Marcus var här och träffa tränarna, träffa mig, träffa läkarteamet med Hell i spetsen där. Var lite och titta på stan, kolla på lägenhet och fick känna sig för lite grann. Sen så kände både vi och han att det kändes väldigt rätt, så att jag kan inte säga att det var krångligt, nej. För Färjestad har inte vunnit sedan 2011 heller, var i final 14, men var väl inte riktigt utmanare då, så har det varit svårt att få hit spelare tack vare det eller? Nej, det kan jag inte tycka heller, utan Färjestad är en sån anrik förening, så att det är många som vill hit, och Färjestad ska alltid vara med i toppen och kriga om de ädlaste medaljerna. Så att, nej, jag tycker kanske inte att det har varit så himla svårt att få hit de bästa spelarna. Det tycker jag inte. Och så tittar vi på hösten här, då har ni ju börjat komma igång riktigt ordentligt här. Och jag måste säga, en kille som har försvunnit här då, Per Åslund, han kanske var en av de bästa då när det gick som sämst. Han är tyvärr det här med huvudskador här då, men sen har fler och fler kopplat på er, och nu har det känts det sista sjoket som han har spelat här att ni behöver kanske inte spela den bästa hockeyn heller för att vinna. Nej, men det är väl också en styrka som bra lag har, att man kanske inte riktigt är på tårna och kan göra de här 5-6 målen, utan man kan gneta sig till en vinst borta mot Linköping på ett lite smutsigt sätt kanske, med att stänga mittzonen och låta Linköping vara utanför. Så att det är också viktigt i dagens... Eller låta Marcus Svensson ställa en match mot Luleå. Ja, så också. Va? Så att det är viktigt också i det långa loppet om man ska kunna vinna hockeymatcher. Så att det är inte bara klang och jubel alltid där ute, utan det krävs ett otroligt ansvar från varje individ också. Och det tyckte jag vi tog de här... Ja, tagit de där stegen och fått ihop gruppen så att folk täcker skott med ryggen, med händerna, med ansiktet om det så behövs. Så att det har varit häftigt att se gruppen på slutet. Mm. Vad säger du, klassen på ligan då, år från år här, om du tittar? Vad säger du? Ja, men det är klart att det är mycket folk utomlands. Det är ju ingenting att sticka under stolen med. Spets, och nu ser ju vi när kanske då vi får möjligheten att få hem en sån som Mikael Lindqvist. Och det är klart att skulle varje lag få hem en eller två utav sådana spets- och klassspelare, så skulle ju ligan ta ett steg till. Men det är klart, vi har ju ett gäng borta i Ryssland, vi har några i Schweiz, vi har några i NHL, eller ett hundratal i NHL och ett x antal i AHL. Så att det är väldigt, väldigt många duktiga hockeyspelare som inte spelar i SHL. Så att det är klart, det blir lite tomt på de här profilerna. Jag tänker en sån som Viktor Olofsson, spelade i Frölunda förra året, gjorde flest mål i SHL, får inte hamna i NHL utan spelar AHL.
tycker jag är lite synd. Är du så duktig och mest mål i SHL, då ska du spela i NHL, annars ska du vara hemma. Mm. Har du förväntat dig det under hösten när det såg så här tufft ut att ni skulle gå till vintervila, eller vi säger decembervila, Channel Cup-vila med och ligga på en andra plats? Nu är det ju väldigt jämnt ner några platser, men... Ja, men alltså... För det har rullat på nu. Jo, men man lever nästan... Man lever ju väldigt kort, det är ju ny match hela tiden. Så att, och varje arbete, varje dag, varje mål är ju att vinna nästa match. Så att... Det är svårt att svara på om man trodde det eller inte, men vi vill ju vinna varje match. Så att, målsättningen är ju alltid att vi ska vara så högst upp i tabellen som möjligt. Mm. Spelare under hösten här som har överraskat dig då, som nu har du tittat på dem på ett annat sätt innan du tog hit dem, och det är klart kan jag säga att det är rätt, men är det någon som har överraskat mer än andra? Nej, alltså jag tycker det är många som har fått ihop det på ett väldigt bra sätt. Det tycker jag. Tänker en sån som Ryno tycker jag har tagit ett otroligt stort ansvar här sista tiden. Linus Johansson självklart på det sättet han spelar hockey. Men ja, det är lätt att man kanske nämner Wikstrand, Nygård, Virtanen. Men de har vi krav på. De ska vara där uppe varje dag och leverera och vara så duktiga. Och det är de. Men jag tycker det är häftigt när en sån som Gustav Rydahl får visa framfötterna. Jens Westin, Ivarsson. Ah, lite mindre namnkunniga spelare om man så säger. Då. Så att, jag tycker att det är väldigt många som har gjort det bra. Vi ska ju gå in på det här, men det är ju tätt på matchandet igen här då. Hur lägger man upp ett tid för tid här? För det är ju ändå ett slutspel längre bort här som ni vill ju vara med hela vägen. Hur långt fram är du och hur långt fram är du med nästa års lag? Ja, men där håller jag och Thomas Rudin på och tittar på nästa års lag såklart. Och det har vi gjort under en ganska lång tid, så blir det. Men ändå är man ju i grytan här och nu också. Så att nu har grabbarna varit lediga ett par dagar förra veckan. Eftersom det var ganska tuff belastning innan där vi gick till lite vila. Tränade lite lätt igår, tränade idag måndag, tränade tisdag, match Örebro onsdag. Torsdag, träning, fredag, HV borta. Sen är det ett par dagar där kring jul igen då. Sen ramlar det på. Så att det är väl både i det lite längre perspektivet och i det kortare perspektivet då. Mm. För att man tittar på till exempel i Djurgårdens fall här då, som fick någon förlust där. Och Josef som skadad och en match mindre, kanske två än något lag också. Mm. Ligger ni på sjua och det kommer ett uppehåll. Det är inget roligt att gå in i ett uppehåll där. Nej, men det är alltid roligare att kanske vinna sista matchen. Ja, men det blir enklare, det blir arbetsro. Ja, på ett helt annat sätt. Det har ni skapat nu. Lite. Ja, det har vi ju gjort. Men, utan att man får tappa det där. Exakt, och det var väl min påminnelse till tränargänget igår då, när vi samlas ordentligt idag. Att tryck på den knappen att det är inte julafton ännu. Utan det är två matcher till som ska göras, ett oändligt jobb där ute. För det är livsviktiga poäng på spel. Så att, det var väl en signal som vi skickade till gruppen direkt i morse när vi samlades. Då, att det är på tårna igen som gäller. Mm, det är två matcher före jul, så är det jul och så är det hemvända match 26 och så är det match 28 borta och så är det match 30. Och det rullar på bra här och serien är jämn. Serien är otroligt jämn. Vi har aldrig sett någon jämnare, höll jag på att säga. Förlorar man två matcher känns det som att man är i, ja, långt ner där. Så att, men det är häftigt att det kan vara så i svensk hockey. Tuff liga. Så att, det är väl roligt när alla slår alla. Mm. Det ryktes här att det var, jag vet, nu tog du ju en forward här då, men som ni lånar in och känner på. Ni hade känt på en back tidigare. Är det på backsidan som ni känner att... jag tänker på Wikstrand. Han måste ju vara frisk för det här tåget för att täta igen alla luckor. Ja, men alltså Wikstrand är fantastiskt viktig för oss. Det är han. Han spelar ju sina 23-25 minuter. Som... Han hade spelat 30 förmodligen. Ja, mot, det i de två, bägge de två sista nu innan uppehållet. Ja, Jesse var väl nästan upp och nosa där på, ja. 27-28. Ja. Så att Wikstrand är grymt viktig för oss. Det är han. Men nu har vi... sju friska backar, peppar, tar i tre. Så att, du känner att man går tillbaka där? Ja, med Sebastian är ju borta ett tag till, Eriksson. Så att vi känner, ta in en back som ska vara åttonde back känns inte rätt. Utan då väljer vi hellre att händer någonting så har vi några gubbar i juniorpipen som vi kan lyfta upp. Herman Johansson, Albert Johansson och några till. Då. Så att det känns helt tryggt. Mm. Inför ett eventuellt avslutning på säsongen här, vad är det för något... typ av i spelet, eller vad är det för någon typ av spelare som du tittar efter för att krydda det här då för slutspelshockey som nu ska vi spela om medaljer förhoppningsvis, så det
äntligen att många och kanske Färjestad kan vara med och lira där uppe också. Då. Vilka komponenter söker du? Jag tycker att vi har de komponenterna för att vara slagkraftiga väldigt länge. Vi har femmor som kan avgöra matcher. Vi har de individualisterna som kan avgöra matcher också. Sen kanske vi skulle behöva ha tillbaka en sån som Alexander, en sån som Per Åslund som är, går i lite hård trafik. Så att de spelarna är väldigt, väldigt nyttiga att ha när det bränner till och bränner till för slutspel. Så att får vi in någon av dem eller bägge två så är det ju jätteförstärkning för oss. Så att, och det kanske inte är omöjligt, så att det håller vi tummarna för. Då tycker jag att vi har ett slagkraftigt lag från målvaktssidan hela vägen fram till sista forward då. Mm. När vi tittar när vi sett er hösten här och ni är ju med där uppe nu, vilka ser du som de största utmanarna, motståndarna som du har blivit mest imponerad av? Alltså Luleå har ju gjort det väldigt bra, det måste jag ju säga. De har smugit med lite grann, det har de gjort. Jag tror att Växjö kommer vara med när det drar ihop sig, de kanske hittar på någonting, man vet aldrig. Får se om Frölunda också kanske kan vara där. HV börjar säkert röra på sig lite grann, så att det kommer vara ett getingbo när det drar ihop sig. Vi ser Rögle har ju tagit ohyggligt med poäng sista tiden, så att det är nog många som kommer vara med och vilja utmana om det där finalspelet. Däribland oss, däribland vi vill också vara med där. Mm. Det är ju några lag som har sparkat tränare och några som har pratat som sparkat tränare. Vad säger de om det här att försöka, när man ska försöka gjuta ny energi i ett lag? Ja, så det är jättesvårt. Det är ju ofta kanske kortsiktigt, ibland blir det långsiktigt. Ja, och nu har man ju inte all insyn i de lagarna som det sker i. Så att det är väl svårt att säga. Men det är klart att ibland kanske du måste in en ny röst för att det har kört fast helt enkelt. Så att ibland blir det ju lysande resultat och ibland kanske det inte blir något större resultat utav det. Men samtidigt så måste man väl förändra någonting om det är på väg i fel riktning. Så att det är väl från fall till fall. Mm, fortfarande kvar i 2018, men det kan bli några fina kalas till våren där 2019. Ja, men det är ju vår målsättning, det är det absolut. Vi har sagt att vi... Hela stan dallar lite grann. Du har ju varit med själv där. Ja, det är ju fantastisk känsla att få hoppa ner på stan i Guldhjälm där en april- eller majdag då, som det är 2019. Men det är lika roligt för dem som bor där som håller på Färjestad. Ja, och det märker man ju på... Vad ska vi säga, hela Karlstad, det bubblar av hockey nu för tillfället, så att det gjorde under förra säsongen också. Och det är vi otroligt tacksamma för, att det pratas mycket hockey ute på arbetsplatserna. Människor är intresserade och det är häftigt. Det är så vi vill att det ska vara. Peter Jakobsson, sportchef Färjestad BK. Stort tack för att du tog dig tid och lycka till här 2019 också. Stort tack, god jul. Tack, och till er andra här, ni fortsätter väl att se på Glimt TV. Ni hittar oss på glimt.tv, sociala medier, Facebook, Instagram. Ha en fortsatt bra eftermiddag. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med KMTI. Maxat med träning och energi. Råums maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Stena Recycling. Assemblin. Eldialog. Elektra Lindblad. Byggakustik, Jetpack och Skogals Folkets Hus.